Och nu har vi Hattler av Rana läsande jag sett här i studio. Välkommen Hattler. Tack för det. Kan du bara börja vid att gräsa en fråga vad det är du läser och sätter någon? Kan jag läsa och vad är det? Ja. Låt oss ta sätta först så kanske lättare att Hattler Rana. 8 år gammal Hanna Maver som född och vuxen i Havnene. Så tar vi student för arbeten går utomlands som trobåare. Börjar så att läsa av universiteten i Oslo för några år sedan ett fag som heter ett yrke som heter kultur och kommunikation. Jag läste så 1 år intill jag fick möjlighet att komma hem att läsa section och börja på en bachelor här i Köttmannafröje. Jag läser så nu. Och Köttmannafröje, vad är det? Alltså, man kan kalla det engelska det political science. Så det är mer eller mindre läran om politisk omsättning, politisk avgörprocesser, hur det hela för igång, hur det hela byggt upp. Och i stort om så det jag vet inte om det var långt svärare än att det här. Ja, för fag helt och så innan för Köttmannafröje. För fag vi har till dömes akkurat det så halvåret så har vi haft allt från politik som vi gör allt från politik, alltså processen här på hur så land för hålla sig till en annan, hur man kommer till semjer, ölen vad tror jag handlar om det arktiska öde som är ett öde eller ett ämne som vi upp till jag för tror jag att det är allt som för har långt klara att komma till semjer med landet utan när man kommer konfrontation av några som helst sorta. Och det här som man nu lukar som rönt där vi arktiska öde och hur så finner man en semjer om hur är kvart här norr utan att det kommer till en konfrontation av någon stad. Det andra fag som vi har nu, komparativ politiker, intressant fag, tar vi en 12-14 land runt om världen och sammanlagt något hur det är uppbyggt bäge vid Köttnaskipan, om det här presidenter eller premiärminister, kvartsla av ombudsman av allt det har grundlover sövnar så där man i mest och här tänker man som sammanlagt med land som i mest som Sydafrika och Ryssland och Bretland som är unikt, USA och Frankland. Ja, det är faktiskt som vi sitter upp nu och läser om det. Jag vill gå och nämna så faktiskt nästan tror jag det här är en otroligt god så faktiskt och sätter något som vi som stöttar för en grej utgång till. Här kanske sälja först nu till att serva som är faktiskt för i vimmel öllum. Självt om det inte är läsande men kanske hotla att vita mer det första samhället eller vita mer det första serverna så färre att pröva att komma in och ta det här som är stark vak nu till först nu till att serva tror jag att det var ju så eller väl hur landet byggt upp politiskt hur vi det så som vi det hur vi det så imisk hur flockarna är så imisker och kvart i verkligen någon öllströjne som har om det där vad det väl handlar om. Så som du säger så gör det som att du väl där en av så uppbyggning och du forskning och fag och så kan du välja också för syner av isna. Här du valt för ska serva ett lag. Akkurat det. Det är uppbyggt så att vi har 30 ECDS-poäng om kvart halvår och det vill säga att fag är 20 ECDS-poäng det vill säga så har vi 3 om kvart halvår. Och hvis man räknar så att vill ta sig att han fag på 3 år här av 2 fag till som uppgaveskrivning och den någon kanske om det är helmen att du är crowdfag som du ska ha till vanligtvis omkring polisfagna att du läser politik och hotalle alltså hur man gör uppgave i mistanna. Ta du så bara jag tror att så kan du så välja i mistanna. Ja. Men då så bara häver faktiskt och en av så tog jag så att hålla det men ska se ända du så faktiskt och då börjar på nästa halvår. Ja. Är det protokoll eller alltså så du på några mata? Det är protokoll först halvår. Muntligare eller skrivligare eller båda. Bäjo näga att det är muntligt man för exempel upp som näga dem som näga känner faktiskt kan inte få in till ta sportning då håller de med 4 dagar så tar så det i halva timme eller 20 minuter och så har du en skoleuppgave här som du får en hemuppgave att skriva en att välja så vad ämnet att skriva en på kanske 15-20 så gör och så fäster så och får svära uppgifterna sättne och så har vi en skolprojekt här som kanske sitter 5 timmar och skulle skriva utan hjälpa på. Är det lukka som Amina skulle att ha varit träckt eller är det så att man kommer upp i ötlom ovansakad? Det muntliga röntgen är det träckt. Alltså du kommer till välja en sportning och så. Ja, han menar att fatcha. Alltså fatcha nej det ska upp ett fack. Okej. Alltså du ska klara ett fack och hvis du klarar fack så måste du ta dem matter annars har du snart poäng till att klara utbildningen.
Och hur ser så vi uppgåvan och när kommer man så till att skriva så här stora tryck vi uppgåvan där? Där kommer man till nu då så halvåret här som sitter in nu att alltså då är det bachelor upp alltså uppbyggnaden nu. Ja, jag vill ju nu i sommar så jag sitter och skriver bacheloruppgåvan då och det är så stor halvår sitter du och skriver henne. Så då är det ett halvt år för att du då första man är halvt år, ja. Och här väl då är nu allt själva ett land. Man väljer även samra vi en lärare som det första skolan och så arbetar som det menar själv samla data in och skriver och öllast arbete men öllast stort arbete tror jag att man väljer ju själv ämne och tar man ju inte tror jag och Lisa i mig så borde man ha något så grejt huskot om vad man att skriva. Hur länge är det så uppgåvan? 37. 37 år. Det är inte så näkt att det vanliga uppgåvan ligger mellan 15 och 20 år så det gläder då till mig. Ja, det var harslöp. Nej. Och hur så vi tog när bacheloruppgåva. Jag hörde du skriva om 3 på utav valtet eller jag var äcklig avhårs. Kan du fortälja oss om det? Ja. Det var så att 1945 finns ju den nya lov i Sverige som är styrelseloven. Hon lägger grundlägg hur valtet bytte Sverige på 3 ims völd, men nästan hur löktingen fungerar, hur landstyret fungerar, hur det fungerar mot västskjörum och så att det. Tror på det valde hvis man sätter det öl enkelt upp det var en med oss av Montesquieu en fransman som var i England och kan det hur det fungerar hur allt fungerar här som mätte det bästa man kunde göra för samhället var hvis man hade 3 völd som var jämnbytes och på att han att han alltså totalt makten som det är tror jag pasta på att han att han var makten i en person ja så det var inte bara konchen och så kunde göra som man ville men han har 2 ära pasta som Lucas som kunde arbeta mot honom hvis han blev för diktatorisk ja. Och ta bort han så upp i ta ena valde som heter det dömande valde och så ett vald som är att det utdömande valde och ta bort han så upp i 2 det utdömande valde och det lågande valde för mig vill jag säga över att det dömande valde har vi som så inte vi agerar till det angst men alltså det är det här men vi kunde som så inte agera vid men för kom så nytt lov som gjorde reglerna för att han hinner valde den till utdömande och det lågande valde. Det utdömande valde är det som vi vanligtvis säger är landstyret. Det är här som arbetar vi lån och implementerar lån i samhället och ja faktiskt gör det som det lågande valde väljer. Lågande valde det här som gör lån små lånar. Och det är i princip någon lökting. Och jag säger lökting i princip något att det här som en uppgång ut på att det är att lokalisera vad det lågande valde vill lägga någon ner. Styrelseloven så lägger upp till att det lågande valde det ständer grät första paragraf i loven ständer lågande valde ligger till löktingen och lögman i fälla. Lögmannen tror jag att han ska godkänna loven och han kan lägga veto mot loven om man vill och skriva ut några i standa. Men det som är så kan det och det som uppgångar som man går ut på att det här ska lokalisera passar det. Alltså här var vi det tripet av allt. Ligger det lågande valde till landsen eller till löktingen. Och här tar första som ger en kvantitativa analys, det vill säga att samla haktullen, samla ett låguppskott som är lukt för tinge som 4 och 5 fram till det. Hittar det kvar det kommer från landstyrelsen eller om det kommer från löktingen eller om det kommer från minluda samgångarna eller om det kommer från anstövne. Alltså här är 5 möjligheter. Och hur det så ätnas om det är samtyckt utan brötningar, om det är fält, om det är blivit sylta på en kramata eller om det är samtyckt vid brötningar. Och på det här måttet så är det så kvar kommer till låna som blir samtyckt av löktingen och kan komma därifrån. Och här visar det sig att om det är 55% av ötlom lån som kommer direkt av löktingen till att komma från landstyrelsen. Det är så att du har så att utdömande val som ger små lånar eisne, så på en måte kan du säga att här har det lågande val det eisne. Och det här som spårning om det här är gjordarna, men det som är har liksom fram till och det som flest tidigare har vi samt om det är att han skipan som det här var i förra med det som kallas parlamentarisma som mest det att landstyret kan sitta vid valde så långt som det inte har mejl och det möter så här. Hon lägger upp till att man ger avtaler utan löktingen, ja. Alltså det vill säga att till höra det så ofta att det lustar efter fjällmedlen och det lustar ansvar politikerna och det här skälda som att jag vet inte det är slags vi avgenom samgångar trumlar bara så till röknarna och det hör man om man ska kvar sitt i landstyrelsen så hör man det här kritiken och det visar sig att parlamentarismen håller lägger upp till det att avtalarna har gjort det utanför löktingen det har gjort det ett annat steg
och tog ta samman inte så nek om att ta sig på som vi har var inte snacka tror på ett val men mer en samma renning av valten och bara om. Jag känner också kontroversiellt ävne att affärer vi. Nej, jag håller det flesta är grejer utav men man tar sig vars om det. Ta tror på ett val det är ett öl romantiskt fotak att man luggar som hevet man klarar hålla kvar en skak mat på en mat men och jag håller ölne luggar som väl ska ut i huskotten och till kallar man att man hevet tror på ett val men det visar sig luggar som att det är ju väl inte och ta lite sig nevan gera vi tror ju på så vi har det. Nu ser du att 55% av uppskotten som vi har samtidigt det kommer från landstyrelsen men kan så spela en stortlig spårning alltså vad är så uppgåvan till löktningen för vi har vi det löktning. Ja, god spårning. Ja. Löktning till kan vinna till första att det löktning som bestämmer hur sitter landstyrelsen utan så från löktningen så kan landstyrelsen sitta och tog hävdar ju att Taylor uppskott som kommer till ofta blir godkänt av löktingen och sälja förmånen där minst flocken som i så ständigt det här som bestämmer ju flocken om. Och men så här var det här var vi ratten alltså att låg uppskott kommer och så vet jag där och tar brötingar så att nägga uppskotten som kommer röknen till färre röknen några brötingar. Kanske inte så stora atlar men alltså det här färre som röknar några brötingar. Och det här stäffas så låg närmare. Det är löktingen är ju också på. Alltså det är direkt av folkvalt av oss. Det är bara lite att det till kan tänka som att istället för att ta det mandatet som du får inte få välja någon till att stora land någon så gör det bara vi är till några andra folk som sitt landstyrelsen. Alltså ligger inte ett ordentligt arbete i just alltså jag kräver det inte ja det är jag som en jättestor uppgåva som du säger att du teacher nästan ett mål i jag visst inte. Ja, jag fortalte bara om hälften av uppgåvan. Så det och vad värre. Det var första passen. Nästa passen kommer vi så att det ska ta sig vi tar som har smuja låna, stora som låna, ta sig några politiker och ta sig vi förande politiker som kanske kunde vara ärliga och säga att skipan fungerar shortliga. Ta sig folk i ämbetsversen och ska ta sig vi en 20-25 folk att rätt som vi ska få meningarna från och så kunna plus så läser om lei 1500 sidor till uppgåvorna. Så det är ett större arbete men det är ju intressant så det är stort lite arbete. Men det är den enaste uppgåvan av hälsans slä, den enaste alltså den enaste uppgåvan av hälsans slä. Okej, så det är ganska överkomligt. Ja. Enaste. Men alltså det ska sägas att det här är i halt inte de flesta uppgåvorna är inte så länge så hinnom helt. Så nej. Det är bara som blir så förälskad i dessa ämnen nu. Men du säger att du har tagit av i fyra politiker som och du säger att det här kunde vara ärligare. Nu att arbeta vet du det alltså följde du kommer till att checka några tattnar att säga att löktingen faktiskt inte gör det som det ska alltså ja. Det är den ljuta sannolikheten. Det kanske vi har svårt att se det. Ja. Jag har yngsta löktingen har kunnat checka mer karaktär som en lower gerande instanser men eisne som att här torta över starka mot landstyrelsen. Trubladgen är som jag sagt Arden att visst här är starka mot landstyrelsen så blev det ofta samgångslit tror jag att här är ju här som bestämmer hur sitt landstyrelsen. En period som var intressant från 85 till 2004 att ha fulla samgångar så att alltså ta hände det ju ofta när löktingen sände landstyrelsefolk hem missalligt och annat. Ett lögman har gjort det. Det var intressant tog ju till Lucas som tar viskade som lagt in kanske vara sin störskar. En annan intressant tog ju till att han minlade samgången satt. Ta måtte lugma ut och få avtalet lära. Ja. Det som är vantar så att ha väl Lucas som en neck uppskott kommer röknen från lagt in någon som var röd lagt in någon stilla när kort fram ansåg när minlade flockom eller att ja, men alltså det som hände väl jag någon det var bara det att en rikva maldom aldrig blev utgjort attention att det blev bara sulta i. Det viskar som att det viskar nästan som att lagt in salt blev lämme med en minut gång ganska att tog jag ta vår ta politisk lockan som vanligt sitter på lagt in någon tar så det landstyr och bestämmer vad skulle göras här på en helten att röra sig på lagt in. Ja, men nu gör det nästan som vi räknar är rea folk från affärssätet jag liksom inte arbetar men hur är det egentligen alltså hur kommer vi för att snacka om vassler och annat har det en ball och sort. Ja, alltså det är nu är det sagt att han ballas mest själv men nej alltså det är som vi snackar om alltså to have
Det fölkene i början i huvudet och man röner genom ballar i mest man röner genom sammankomster. Och det fölkene som möter uppta lika som de som mötas näkt resten av åren mest. Vi är några fall som mötas ofta till mest. Och det liksom de som i början har varit som vi vill att gärna vita. Det samma nu är lite Åtland är det samma happen att de som inte möter upp i början alltså det blir ofta inte det kommer ofta inte vi sätta en tog att det kommer aldrig att känna hinna personen där. Och så ska jag säga att för er ser stå på tamatan att ta du läser för om det heter allt kontaktväskor så den. Alltså du behöver sig inte färra och få den att vinna skolan och du att du har alla dina gamla vänner, du har alla din familj, du har såna kvarter för vänner. Men så det är faktiskt vad du själv gör vid. Så du kan vi med alla följa läsa sig från här för Ja, tack Anne. Det tar så alla ska så hålla följa väck. Nej. Men hade jag aldrig för att tacka för det. Det var spännande. Jag finns det gå ett med uppgåvan. Tack för det.